Är det möjligt att uppföra attefallstillbyggnad och attefallshus på samma tomt? Ja, det är det. Alla attefallsåtgärder kan man göra på en och samma fastighet. Så länge det är ett en- och två bostadshus. Det är ju alltid det som det är grundkriteriet för att man ska kunna utföra någon attefallsåtgärd. Mm. Och hur är det på nummer 9 där? Är det per fastighet eller per tomt som attefallstillbyggnader får bara byggas en stycken? Det är nog tomt. Mm. Tror jag. Men då lägger vi till det där då, eller? Mm, dubbelkolla det. Ja. Ska du dubbelkolla? Ja. Ja. Men ska vi ta om den då? Mm. 9. Men alltså, det här gäller ju alla attefallsåtgärderna är ju antingen fastighet eller tomt. Om vi... Jag ska ta hur många attefallsbyggnader får man bygga? Ja. Okej. Okay. Tack för att just du har tittat på våran video. Har du några frågor eller funderingar så skriv gärna det i kommentarerna nedan så svarar vi på det så fort vi kan.